när man läser den så får man intrycket av att ingenting har hänt. Att det var precis samma sak då som nu. Och den handlar om 40 kvinnor som flyr från Egypten till Grekland. Där börjar då det här spelet mellan Migrationsverket och staten och asylpolitiken. Alltså alla de här flickorna tillsammans med fadern då kommer ju och söker asyl för att de vill ju inte ingå äktenskap med sina kusiner. Så de opponerar sig mot tvångsäktenskap då. Så det är det som är deras dilemma liksom. De kommer till ett nytt främmande land och de ska söka asyl och de ska liksom förhålla sig till allt nytt och främmande och det är nya gudar och det är nya... Mycket nytt som de ska liksom hitta ett sätt att förhålla sig inför. Man glömmer bort att det är så gammalt material. För att den är ju så modern på ett sätt i sitt sätt att tänka. Och samtidigt så blir man helt hänförd av att man inte har kommit längre då. Det är samma frågor idag som för 2500 år sedan. Så att demokrati som begrepp har ju precis uppfunnits kan man säga. Och det är också, handlar den här pjäsen lite grann om att visa hur demokrati fungerar så som grekerna tänkte sig att demokrati skulle fungera. Det är ju det som de grekiska tragedierna handlar mycket om. Att inte ha lätta svar på saker och ting. Och hur mycket är vi beredda att offra för att vara medmänskliga. Idag har vi suttit och läst pjäsen och nu på eftermiddagen så har kören kommit som består av massa begåvade unga tjejer som ska sjunga helt enkelt. Så det är mycket liksom dialoger som där jag har mot den här kören. Jag tror det kommer bli väldigt kraftig upplevelse att stå ensam inför det. Så det ska bli kul. Men jag tycker att det är jätteroligt material att jobba med och jätteroligt just att jobba med en kör. För det är ju ett körverk och vi kommer sjunga många partier och det finns som en kraft i det. Att man också, jag tror vi är som mest 18 tjejer, att i kör liksom sjunga fram ett budskap är rätt så mäktigt. 1, 2, 3.